De tusen färgernas ö i Drömhavet. Avfärden till Drömhavet. I en liten kuststad, fylld av legender och sagor, bodde ett gäng barn med hjärtan fulla av äventyr och huvuden fyllda med drömmar. Deras fantasier var lika vilda som havets vågor och lika oändliga som himlens stjärnor. De hade hört talas om en mystisk ö, känd som De tusen färgernas ö och beslutade sig för att ge sig ut på en resa för att utforska dess hemligheter. De packade sina ryggsäckar med äventyrsutrustning och kartor, fyllda med förväntan om det okända som väntade. De visste inte vad de skulle hitta, men deras hjärtan bubblade av upphetsning vid tanken på det stora äventyret som väntade. Den första överraskningen. När barnen närmade sig ön, blev de bländade av dess skönhet. Ön skimrade i alla regnbågens färger och varje nyans verkade dansa och skifta i takt med vågorna. De såg skogar som glittrade i grönt och guld, berg som skimrade i midnattsblått och stränder som lyste som solnedgångens eld. Havet runt ön glittrade som en spegel, reflekterande öns magi och skönhet. Barnen var fulla av beundran och förundran när de närmade sig land. Färgernas hemlighet. På ön möttes de av en vis gammal uggla som berättade att varje färg på ön symboliserade olika drömmar och ambitioner. Rött stod för passion och mod, blått för lugn och visdom, grönt för tillväxt och förnyelse. Ugglan förklarade att ön var en spegling av de besökandes innersta drömmar och önskningar. Denna kunskap fyllde barnen med nyfikenhet och de började utforska ön med förnyad entusiasm ivriga att upptäcka vad deras egna färger skulle avslöja om dem. Den mystiska grottan. Vid en utforskning fann barnen en gömd grotta som skimrade i silver och blått. Inuti grottan upptäckte de glittrande kristaller som lyste upp väggarna och skapade ett drömligt sken. Kristallerna viskade gamla legender och berättelser om ön och dess tidigare besökare. Barnen lyssnade fängslade. Deras ögon vidgades av förundran när de hörde om hemliga skatter och äventyrare som en gång vandrat på samma stigar. Den dansande skogen. Längre in på ön fann de en skog där träden tycktes dansa. Bladen viskade hemligheter från fjärran land och varje steg de tog fick marken att sjunga mjukt under deras fötter. Skogen var fylld av melodier och rytmer som tycktes komma från själva naturen. De vandrade genom denna melodiska värld, fascinerade av hur varje blomma och varje löv verkade spela en del i den harmoniska symfonin av liv. Äventyret börjar. Barnen gav sig ut på ett äventyr över ön och upptäckte underbara platser. En skog som skiftade i djupa gröna och guldiga toner, ett glittrande blått vattenfall och en dalgång där blommorna lyste i alla tänkbara färger. De mötte vänliga djur som delade sina historier och visade dem gömda stigar och hemliga platser. Varje steg tog dem till nya underverk och med varje andetag kände de hur deras egna drömmar växte och tog form. Mötet med Färgernas väktare Vid solnedgången träffade de på de mystiska färgernas väktare, ljusa varelser som dansade i luften, omringade av skimrande ljus. Väktarna berättade om öns uråldriga magi och hur den hade beskyddat och närt drömmar genom tiderna. De lärde barnen om öns magi och hur varje färg representerade livets olika stunder. Barnen lyssnade med vidöppna ögon, fängslade av väktarnas berättelser och de skimrande ljusen som omgav dem. Lärdomen om drömmar Med varje stig de tog lärde barnen sig mer om sig själva och om vikten av att följa sina drömmar. De förstod att även om vägen ibland kan vara svår, är det deras passion och tro som leder dem framåt. De lärde sig att drömmar kan ta många former och att varje dröm är lika unik som personen som drömmer den. Denna insikt gav dem mod att utforska djupare och våga drömma större. De började se ön inte bara som en plats av skönhet, utan som en symbol för deras egna potential och möjligheter. Den magiska solnedgången. När solen började sjunka förvandlades himlen till ett spektakulärt skådespel av färger och barnen kände en djup förbindelse med ön och dess magi. Himlen lyste i nyanser av purpur, rosa och guld, reflekterande öns mångfald och skönhet. De satt tillsammans på stranden, fängslade av skönheten i ögonblicket. Det var som om naturen själv målade en tavla av deras drömmar över himlavalvet. Stjärnfallets gåta Under den stjärnklara natten bevittnade barnen ett storslaget stjärnfall. De insåg att varje fallande stjärna representerade en dröm som väntade på att bli uppfylld. De gjorde var och en en önskan, kände hur deras hjärtan fylldes av hopp och förundran över universums mysterier. Stjärnorna tindrade som små ledljus på vägen mot deras framtida äventyr. Den hemliga trädgården. Vid gryningen upptäckte barnen en hemlig trädgård där blommor och växter talade i tysta röster, var och en med sin egen historia att berätta. De lärde barnen om tålamod och hopp. I trädgården fanns blommor som öppnade sig endast vid fullmåne och andra som visade vägen till gömda skatter och hemligheter. Denna magiska plats lärde dem att naturens tysta språk kan vara lika inspirerande som de högsta bergen eller de djupaste haven. Skatten i regnboksviken På stranden av en skimrande vik fann barnen en kista fylld med glittrande regnboksskatter. De insåg att den största skatten var de erfarenheter och kunskaper de hade samlat på sig under deras äventyr. De förstod att verkliga skatter inte alltid var ting utan ofta erfarenheter, minnen och lärdomar. De bestämde sig för att dela dessa skatter med andra, för att sprida magin och drömmarna vidare. Återkomsten När dagen började lida mot sitt slut, bestämde sig barnen för att återvända hem, men nu med nya insikter och en förnyad tro på sina egna drömmar. De seglade tillbaka över det glittrande havet, blickar fyllda av stjärnor och hjärtan fyllda av äventyr. Med varje våg som sköljde mot båtens skrov kände de en förnyad känsla av syfte och beslutsamhet. Tillbaka i kuststaden delade barnen sina upplevelser och lärdomar från De tusen färgernas ö med andra, spridande inspiration och hopp. De visade att drömmar kan bli verklighet och att varje steg mot dem är ett steg mot ett rikare och färggladare liv. De blev små ambassadörer för drömmar uppmuntrande andra att utforska och omfamna sina egna fantasier och ambitioner. De berättade för alla som ville lyssna om ön och dess magi, och hur varje färg och varje upplevelse hade hjälpt dem att förstå sig själva bättre. De berättade om hur de lärt sig att värdet av en dröm inte ligger i dess storlek, utan i den glädje och det mod det tar att följa den.